Allihopa, nu håller vi på med Minecraft. 1.9. Jep. Och det här är min värld, jag har spelat väldigt mycket innan på den. Det är bara vår telefon. Nej, det var telefonen där nere. Jag vill gärna veta om jag craftar en sköld, men nu ska ni då mina eller något. Perfekt. Jag brukar alltid titta på tre stygn, för den är jättebra. Ett tips, kolla på Tully Gaming. Men den är inte lika bra. Tully Gaming borde alla nästan känna till. Den är väldigt, ja, den kanal. Väldigt bra kanal alltså. Hörru, hon menar att det var väldigt dåligt. Hon gjorde så här. Eller något sånt. Jag kanske kan zooma in lite. Nej. Nej, det räcker väl. Som är ut kanske. Nej, det räcker så här som du hade. Vi struntar i mina. Har jag något? Ja, det är en svär. Om ni undrar, jag vill gärna chatta, jag vill ha min chatter som är lite grejer. Det är som där dator. Det är så. Om ni undrar, jag ska ha mer grejer, men jag var headshotar och kanske tre skelett. Precis. Och en creeper sprängde mig i vatten. Ja, oh, det är ingenting att skratta åt. Och, men, tur, den tog ju, jag tog ju skada, för creeper spränger inte i vatten. Kor i. Jag har också en dator. Men jag har ju nu en vlogg. Det är inte hons riktiga. Hon delar den med sin stora syster. Du, det är min. Nej, egna. Men just nu delar du den. Ja. Men alltså det är ju på datorn. Men om ni kan vara snälla, ge gärna en tumme upp. Ja, inte en tumme ner. Helst en tumme upp. Ja, precis. Om ni undrar något... Om ni gillar den förstås. Ja, om ni undrar något, skriv bara i kommentarstället. Lätt vad du ska göra och sånt. Och om vi ska spela något annat spel än Minecraft. Och där gick mitt svar sönder. Och om ni undrar, jag har ingen aning om, jag vill krafta en sköld. Om ni har MSP så är det bara att gå in och fråga mig. Jag heter Bella 2213, men det är en, vet du, ett mellanslag emellan Bella och 2213. Och jag har en tofs som är bulle, och jag har en sån här magtröja utan sån här band. Och sen ett par svarta shorts och inga skor, jag har typ vit. På Movistar heter jag Jesper mellanslag 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Och sen så jag också en mumiogubbe och där heter jag Jesper mellanslag 5. Och sen jag heter Bella, inte mellanslag 5. Alltså, jag heter Bella. Okej, hon gillar att prata mycket. Ja, men alltså jag heter Bella 2213. Strunt i det. Nu ska vi... Jag har jättemycket kläder. Och där kommer min syster. Hon spelar in när jag spelar Minecraft. Och Felicia, jag skickar en grej till dig på Skype. Nej. Jo. Om du trycker på en Minecraft-kub, vänta lite, jag också Skype, och där heter jag Jesper Dragonborn, säg. Jag ska kolla. Det är min syster som pratar nu. Jag pratar med honom. Men skej, jag blir döja. Jesper 1098. Det heter jag på Skype. Hur gör man så att man får en egen kanal? Det får du fråga Rolf. Det är väldigt lätt. Man har typ en YouTube-kanal på direkten. Jag kan visa det sen. Du ska trycka där på.
Och sen där. Så kan du spela in egen. Där. Ja, men jag måste ha ett konto först. Nej, du kan bara trycka nej, där. Nej, man måste ha ett konto så. Men jag har... Åh, just det. De har gjort om det här. När det nio släpptes. Nej, jag har redan ett. Upp i uppdateringen. Då händer det här. Man kan inte göra jag så här. En, alltså, du, ni kan lägga ner det i, vet det, liken eller vad det heter. Mm. Länken. Ja. Ja. Ni får helt gärna lägga upp tummen upp. Det vill jag helst. Det har vi redan större sagt. Jag vet, alltså, men alltså, jag tjatar mest av det. Jag vill verkligen. Om ni kan vara snälla, skriv inte något erat i kommentaren. För det vill vi inte. Men ni får skriva helst vad ni vill. Ni vill att jag ska göra något på Minecraft eller vi ska spela free för tournament eller något. Då är det bara att kommentera. Då är det bara att säga, men vi kan också spela Xbox. Den nyaste Disney. Som är där uppe. Alltså det är bara program. Ja. Och där är mina Skylanders. Ja, där. Och jag där kanske... börjar vi. Och lite där. Nere. Och där är min surfplatta. Om ni missar. Ja, där. Där. Och där är hans telefonpack. Jag håller ju på att filma med min telefon för att jag har ingen kamera, men jag ska köpa en. Mm, du ska nog inte köpa en kamera, de kostar. Ja, de är ganska dyra om inte. Ja, men när jag har råd. Och där är Jesper's ja, room. Är du? Inte filma på mig! Okej, Felicia. Alltså så att stora syster håller på att filma på mig. Mitt precis! Om ni vill att du ska göra någon challenge eller något i Minecraft. Eller ska de spela något på Xbox 360. Eller kanske filma in på PS4. Då är det bara att... Då kan jag spela Far Cry Primal. Det nyaste, ett av de väldigt bra spel. Sen Star Wars Battlefront. Lego Batman 3. Och jag ser att det är natt. Ja. Och ja, de spänna antagligen. Ja, och nu håller du på att bli natt så att han ska till hans hus. Min bas, rättare sagt. Ja, ja. De spelen vi har rätt så mycket till Xbox. Jag har väldigt många demospel, men jag har en låda under min säng här. Jag kan visa. Någon blå låda full med bara spel. Bara spel. Så, och sen. Ja, där är det den blåa lådan. Och här är Legot. Den är ganska stor. Och där. Då har jag med. Titta! Spindel ska få! Spindel! Zombie! Och nu undrar, monstren har blivit mycket smartare nu. Det är mitt där på håret. Hörru din gamla trattjusomjus. Det var bara på Minecraft. Ja, jag kollar mycket på Duddy Gaming och dem. Det är en bra kanal. Jag tipsar. Jag har väldigt, väldigt mörkt hår i alla fall. Och ni undrar, jag har inte Scrap Mechanic till Xbox eller min dator alls. Och jag har inte Steam. Där är Mumio typ. Eller Movestar med det. Jag de menar, nu börjar det där. De kanske vet vad det är. Ja, då, om ni har det så är det bara att fråga vän på oss. Jag kommer att säga ja om ni säger bästa vän. Jag är ju bästa vän med min bror som spelar nu. Och jag tänker ta bort de bästa vännerna som jag har. Förutom Jesper. För att... Det är bara att fråga på. Bara. Jag gillar inte. Det är åsnor. Jag vet. Och nu undrar jag Windows 10 och den här datorn. Ja, den är väldigt bra. Men jag vet inte vad det är för. Ja, den är, det står Asia ER.
Ager. Aser. Aser eller hur det heter. C brukar vara som K. Och ni undrar, Endermans, man får inte ens kolla på dem längre, så börjar de slå dig på direkten. Och jag kommer inte möta Enderdragon på väldigt länge. Jag har bara lite järngrejer, men inte ens röstningen än. Ja, och jag har helst jag har röstat på Melodifestivalen. Men igår var jag ganska sur, så att då fick jag gå och lägga mig, för att då började jag gråta och var jättetrött. Ja, när hon blir för trött, då blir hon sur. Ja, vad ska man säga? Sur som är, just det, skeletten och armarna neråt för tillfället. Nej! Han dog. Har han inte några saker med sig? Jag gillar Xbox rätt mer, för där har vi så, man dör. Så händer man alla sina grejer har man kvar, som är kvar i inventoriet. Och nu är jag chanslös. Och nu kommer jag inte kunna sova eftersom det är zombie i vattnet där. Åh, jag sa det. Nej, zombieskalle. Du var... Jag drar. Ja. Så här ser det ut på Skype. Där Jesper 1098. Ja, och här Dante. Dante 730. Och Emil Berg. Och så massa vänner där. Och där är han igen. Karen. Men om ni vill att vi ska spela något annat spel än Minecraft här eller något. Eller bara att säga. Då är det bara att skriva i kommentarsfältet vad jag ska säga. Det är liken, eller vad det heter. Nej, länk är något annat på mig. Vad sa du? Nej, jag vill spela in. Va? Nej. Har vi spelat in i 12 minuter nu eller vadå? 12 minuter och 20 sekunder. Och jag avskyr min dator. Den är bra, men om man håller över så där, då skrivs det där. Automatiskt. Åh, minus 10. Vad är det för ställa? Oh, jag älskar verkligen och ska jag säga slåt, för att den är jag på den hela hon tiden. Vill rösta på den. Men, och han vann också. Du sa förut i morse att du avskydde den låten, att du inte ville att den skulle vinna. Det sa jag inte i morse. Då lade jag upp dig med Felicia. Och nu undrar jag också det här spelet. Vad heter den igen? Vad heter det? Just det heter jag. Nu är vi på A10 som ni ser. Ja, men där. Super smash. Och sen så kommer jag säkert göra en sanning eller konka video. Osmart. Men alltså jag tänker att göra en, alltså jag kommer inte visa mig, men alltså jag kanske kommer göra det. Men så har vi sagt för, skriv inte något direkt i chatten. Säg inte något jättedumt, för att jag vill inte det. För jag är bara 13 år. Fyller 14 i år. Strunt i det. Och du är? Strunt i det bara. Ja, vad sa jag? Filma inte mitt ansikte. Jag vill inte det. Och det är störande för massa lampgrejer i ansiktet. Det är ju ont. Jag ska in på Free Fall Tournament. Ja. Och jag ska bara säga att jag också Kogama. Annars kan jag inte veta det, redigera den. Nu slutar det. Hej då. Hej då.